Vad heter du och vad gör du i FC Rosengård 1917? Jag heter Alvaro Santos och jag är assisterande tränare i FC Rosengård. Hur kom du in i fotbollen? Var och när började din resa? Min resa började i mitt hemland, Brasilien, för länge sedan. Och jag började spela fotboll rätt så tidigt. 10-11 år i organiserad fotboll. Och sen vidare till Amerika FC Akademi. Sen till deras första lag och sen vidare till Europa, Helsingborg, FC Köpenhamn, Sochaux i Strasbourg, Örgryte och Gais i Sverige och sen avsluta karriär i Helsingborg. Om vi stannar bara vid FC Köpenhamn, vad är dina minnen från din tid i FC Köpenhamn? Och jag hade 3 fantastiska säsonger i Köpenhamn, intensiva 3 år och väldigt lyckat med massa segrar och titlar och en hel del mål. Och hur började din tränarkarriär? Min tränarkarriär började 2015 i Brasilien där jag hade en akademi och där började jag coacha från barn från 6 år till 18. Och sen 2017 flyttade jag tillbaka till Helsingborg och startade i akademi där i P17. Och sen gick det hela vägen till första laget. Och sen vidare till FC Helsingör, Eskilsminne, P19 och nu FC Rosengård. Och vad var det du såg i FC Rosengård här som gjorde att du ville vara med? Ja, det är fler faktorer. Nummer 1 är att jag bor i Malmö. Så det geografiskt det var bra för mig. Men jag tror fotbollsmässigt framförallt kopplat till FCK igen. Där jag har haft en fantastisk tid och jag vet vilken klubb det är. Och sen tillsammans med FC Rosengård som har, tror jag, jättestor framtid. Område, människor och så vidare. Och allting ihop gjorde att jag känner mig väldigt, väldigt motiverad och glad att komma in och bli assisterande tränare. Och vad ser du framför dig om det här går rätt? Vad är det här om några år? Nej, men jag ser, nu när man har varit i klubben ett tag så ser man att det finns så mycket passion i området för fotboll. Många barn och enorm förutsättningar med människor där att göra FC Rosengård till en klubb i Sverige som kan hjälpa många unga framförallt att nå elit. Ge också möjlighet för dem att drömma. Och det jag ser är en klubb som kan bli väldigt viktigt, inte bara för Malmö men också för fotboll-Sverige. Och det är det jag ser i framtiden. Många barn från FC Rosengård spelar i Rosengård och kunde spela elitfotboll via FC Rosengård. Du är känd som stor målskytt, stjärna. Men du pratar mycket om, du startar akademi för unga, du pratar mycket om unga. Vad betyder ungdomsfotbollen för dig? Det betyder enormt mycket. Det som jag ser i ungdomsfotboll är lite spegel av min egen karriär också. Där jag började ung och jag fick jättemycket hjälp som ung för att bli en fotbollsspelare. Jag hade många människor som hjälpte mig rent socialt i mitt hemland Brasilien. Och jag har alltid haft en känsla att jag vill gärna tillbaka dit och hjälpa tillbaka unga människor. Jag hade massa drömmar och jag fick mycket hjälp genom ungdomsfotboll och tränare, ledare som hjälpte mig. Och det är därför jag brinner mycket för unga människor också. Och det är någonting som driver mig framåt, är att se ungdomar få möjligheter. Som assisterande tränare så har man en annan roll än huvudtränare. Vad bidrar du med som kanske inte syns utåt? Ja, men jag tror att det är framförallt detaljer som jag försöker fokusera mycket på individer. Det är klart att huvudtränaren har ansvar för att kolla kanske lite mer helheten och jag har lite ansvar för detaljer och se
om man kan utveckla varje individ lite varje dag. Och det kan vara från att en vinkel till skott, men till också hur de mår och hur kan man komma närmare dem och hjälpa dem att framförallt må bra och utvecklas för varje träning. Så jag tror att det kommer vara massa detaljer som kanske folk inte ser, men som att göra att spelarna blir lite bättre för varje dag. Och vad är viktigt när man ska hjälpa en ung spelare och bli bättre? Vad tänker du? Hur börjar du? Nej, men jag börjar framförallt med en relation. Att få deras respekt handlar mycket om att komma nära dem och försöka stötta dem. Och också ställa krav och liksom demanding, en del av det. Men jag tror framförallt ha en relation och en genuin intresse för den människan som du jobbar med. Vad tror du krävs här för att vi ska lyckas? Ja, men fotboll, recepten den är ganska enkel. Det är hårt jobb. Det är consistency. Och det gör det till varje dag att alla kan utveckla sig lite grann. Sen en bra organisation, bra människor och bra fotbollsspelare. Vad inspirerar dig eller tänder dig fortfarande i fotbollen idag? Ja, som sagt, jag tror det först och främst jag har kärlek till fotboll. Fotboll har varit i mitt liv sedan jag var väldigt liten. Och jag har ställt en fråga och funderat varför ska man fortsätta i fotboll flera gånger. Och den kommer tillbaka till att först jag älskar det. Och jag har också en genuin intresse för människor. Jag tycker om laget, jag tycker om att hjälpa människor. Och det är det som håller mig. Sen jag är en tävlingsmänniska. Jag vill vinna serien. Och det är det, de här faktorerna gör att jag fortfarande liksom har driv att fortsätta i fotboll. Och en annan fråga lite. Vad uppskattar du i livet förutom fotbollen? Förutom fotboll, det är nummer ett min familj. Min fru, 3 barn och en hund. Och mina vänner, min församling. Sen har jag en del sociala projekt som jag är involverad och det är också saker som driver mig att på riktigt hjälpa människor runt omkring mig. Kan du berätta lite mer om de sociala projekt? Vad är det? Ja, nej, men vi stöttar olika barnorganisationer. Vi har olika projekt i mitt hemland, Brasilien, där vi stöttar också framförallt barnorganisation och barn som är hemlösa. Och de här grejerna som jag brinner för. Så jag har väldigt länge jobbat med olika organisationer. Hur kan vi stötta dem och hjälpa dem ekonomiskt, men också fysiskt, med kläder, med fotbollskläder. Så jag och hela familjen är engagerade i det. Hur viktigt, det är samma fråga, men hur viktigt tycker du är det att vi blir en del av Rosengård? Nej, men som sagt från början är FC Köpenhamn en del av mitt liv. Komma in i Rosengård som jag själv har nu sett att det finns potential, det finns duktiga människor och det finns förutsättning för att göra en fantastiskt bra jobb där. Och jag tycker att det är en jättemöjlighet för alla partner att bli en del av en resa som kommer bli jättefint.